öppettider. När öppnar de? När stänger de? Öppettider. Här är en skylt från en galleria i Eskilstuna. När har Cityhuset öppet? Vardag är det samma som måndag, tisdag, onsdag, torsdag och fredag. Vardag betyder 5 dagar. De öppnar klockan 10 på vardagar. De stänger klockan 19 på vardagar. De öppnar klockan 10 på lördag. De stänger klockan 16 på lördag. De öppnar klockan 12 på söndag. De stänger klockan 16 på söndag. Öppettider. Måndag till fredag. 10 till 19. Lördag 10 till 16. Söndag 12 till 16. Måndag till fredag är det samma som måndag, tisdag, onsdag, torsdag och fredag. Vi säger: de har öppet klockan 10 till 19, måndag till fredag. Måndag till fredag är detsamma som vardagar. Öppettider. Här på skylten står det öppet till klockan 18 hela helgen. Så är det i Tuna Park i Eskilstuna. Hela helgen är detsamma som lördag och söndag. De stänger klockan 18 på lördag och söndag. Öppettider. Alltid öppet. 24 timmar alla dagar är det öppet. Alltid öppet är detsamma som att de har öppet alla tider och alla dagar. De stänger inte. Den här restaurangen har alltid öppet. Öppettider. Har du förstått? Här finns en skylt från gallerian i Eskilstuna. I gallerian finns många olika affärer.
Där finns också Hemköp. Svara på frågorna. Stoppa gärna filmen en stund för att svara. På nästa sida kommer svaren. När öppnar Hemköp på onsdag? När öppnar Hemköp på onsdag? Fråga nummer två. När stänger Hemköp på lördag? När stänger Hemköp på lördag? Fråga nummer tre. När öppnar Gallerian på måndag? När öppnar Gallerian på måndag? Fråga nummer fyra. När stänger Gallerian på söndag? När stänger Gallerian på söndag? Har du svarat rätt? Här kommer svaren. Det här är öppettider för hela gallerian. Öppet. Här står Hemköp. Så det är öppettider bara för Hemköp. Fråga nummer ett. När öppnar Hemköp på onsdag? Svaret är klockan 7. När stänger Hemköp på lördag? Svaret är klockan 22. Nästa fråga, nummer tre. När öppnar gallerian på måndag? Svaret är klockan 10. Sista frågan, nummer 4. När stänger gallerian på söndag? Svaret är klockan 16.